ska jag också ta bild. Ja, kan du flytta på det? Du förstör ljuset. Nej men gud, nu får jag så här att jag vill vända på allting så jag får ett bra ljus. Men sluta! Ja, men... Nej! Men det är bra ljus härifrån. Du får vända på allting igen. Det ser ju för jävla bra ut. Hoppas det. Gud, jag får inte ryggen av allt där. Mamma! Ja? Kan du komma? Är det klart? Ja! Ja, då kommer jag. Ja. Linda, ja? Du får inte titta allvarligt. Nej, allvarligt. Tada! Åh, mysigt! Har du gjort det här? Jacka också hjälpt till. Har du varit så duktig? Mm. Ja. Vad du är duktig, lille gumman. Det där är asgott. Ska du sova i din säng i natt då? Nej. Va? Ja, men då säger vi så här. Du får sova i min säng såklart, för det är mysigt. Men Bjärka, om jag hittar en karl någon dag... kan jag få sova själv då? Då sover jag nedanför sängen. Då ligger du på madrassbädden nedanför. Mm. Hallå? Det gör inga konstigt där uppe, va? Alltså, jag får inte träffa någon kille för sig. Nej. Men älskar, jag skulle aldrig älska någon mer än jag älskar dig. Ja, det är inte så att jag älskar Bianca lika mycket som jag älskar dig. Nej. Du har ju faktiskt bara bilder på Theo hela hemmet. Nej, jag tror inte det finns en enda bild på mig. Ja. Jag likar dina bilder på Instagram.